Gösta Arlöv är blind på ett öga och har nedsatt syn på det andra. Han har lyssnat till taltidningar och talböcker i 4 år och använder numera taltidnings- och talboksspelaren dagligen. Det finns folk som heter heminstruktörerna. Och de informerade mig för cirka 4 år sedan att de kunde erbjuda att de fick prova Korren i 14 dagar. Korrens taltidning. Så blev det och jag tyckte tidningen var bra. Och då prenumererade jag på Korren. Som är samma pris som papperstidningen. Och då kom då denna Victor Wider, heter den lilla maskinen här. Och så en router i köket, eller i bilfönstret där. Jag tyckte det hela fungerade bra. Men så hände då detta samma som när inte papperstidningen kommer i brevlådan med visst på morgonen. Samma känsla fick jag om denna. Men då hade jag ett journummer då 020 så jag kunde ringa, vilket jag gjorde. Ja, det var en mycket trevlig röst som sa att har du, ska visa lite hur man gör kanske. Mm. Har du maskinen framför dig, Victor Wider? Ja, men, så ja. Har du handtaget på vänster sida? Ja, men, den är där. Bra. Lugnt och stilla gick det till också. Ingen stress. Och så har du på vänster sida 3 knappar, sa han. Ja, det stämmer det. Känner du den översta knappen? Ja, tryck på den. En kort tryckning. Gjort. Då kom det någonting om dagstidning och så vidare. I mitten har du 5 knappar. Övre, undre, vänster och höger. Och en i mitten. Stämmer gott, så ja. Tryck på den högra. Gjort. Det var någonting om en gammal tidning. Okej. Tryck en gång till, sa supporten. Det gjorde jag. Dagens tidning nedladdad. Bra, tryck längst ner. Det är start-stopp-knappen. Det är den man som alltid användes. Gjorde det. Och då säger maskinen. Dagens tidning är nedladdad. Kom. Var allting klart. Sedan ett år tillbaka så är det talsyntes som pratar in Korrens tidning. Om man nu säger så, pratar in. Men det talsyntes i alla fall, vilket innebär att hela Korren är med. Och det är bara att välja. Och i dagens läge så använder jag bara 2 knappar, start och stopp. Och sen den till höger är uppe för att bläddra i tidningen framåt. Till nästa artikel. Mycket enkelt och handskas med denna. Klockan 8. Då är 10 klart på plats. Och dags för tidningen här. Och det, då följer naturligtvis samma som man läser, tror jag, en dagstidning. Va? Att man spolar ju det som inte är intressant. Och jag byter blad på tidningen. Då gör jag samma med knapp här bara. Bläddra framåt. Va? Så att det följer sitt mönster. Och det tar ungefär 1 timme för mig. Jag har gått igenom alltihopa. Som jag vill lyssna på. Det är en fantastiskt fin service. Detta med talböcker från biblioteket. Så varje tisdag är ju, får man ju ringa in. Vilket jag har gjort idag, det är tisdag. Och så kom då böckerna i brevlådan 2-3 dagar senare. Men nu, sedan en månad tillbaka, så pratade jag då, beställde böcker av Kristina Lundvall, heter hon, ja. Då frågade hon mig om jag var intresserad att få dem genom nätet eller som jag får tidningen. Ja, självklart, ja. Och detta har fungerat alldeles utmärkt från första stund. Det var bara en enda gång fick jag vänta 24 timmar, men vi kallar det för nybörjare. Fel någonting. Men annars, istället för dagar så är det timmar som gäller nu. Så idag har jag beställt böcker och kanske 4-5 tiden. Då kanske det inte har laddats ner medan ni är. Då hörs det i denna.
Och det är ju den stora glädjen jag har här i livet just nu, så är det mina talböcker och tidningen.